otroligt hedrande. Så här, bara när man tar och tittar på listan av tidigare pristagare som Hannes Råstam och Åsa Erlandsson och Magda Gad, så inser man ju som vilka toppenjournalister det är, och att ens som nämnas i samma sammanhang är väldigt hedrande. Och hade du kunnat vänta dig det här ens en gång? Nej, det hade jag inte gjort. Även om man som har som stått och sett när andra har tagit emot det här priset och så var det ingenting som jag hade räknat med. Och varför, nu fick vi ju en motivering innan, men varför tror du att du får priset i år? Ja, alltså det jag tar fasta på här, det är som att det siktar in sig just på nyhetsjournalistik, och att det också då ska ha varit en reporter som under lång tid har som hållit fast vid sin bevakning och sin granskning och som stått för många avslöjanden. Så det är ju som tycker jag är väldigt viktigt och också som extra hedrande att det är som ett pris just för det. Och till yngre journalister som ser upp till din gärning och så, har du något medskick? Ja, medskick. Alltså jag tycker att som det politiska klimatet som råder som i Sverige men också internationellt och också så där, diskussionen om mediers roll, så tycker jag att det som är extra viktigt att hålla fast vid som de journalistiska principerna, att hålla hårt på det tycker jag är jätteviktigt.